på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Så idag det är tisdag, det är den 29 januari och det är ju helt galet att om typ en månad så börjar våren. Alltså jag vet att egentligen börjar våren den 20 mars, men för mig personligen så fort det är 1 mars då börjar våren. Även om det är typ 20 cm snö och minusgrader, det spelar ingen roll. För mig börjar våren då. Alla klockan är nu 12:30 och jag har varken ätit frukost eller druckit kaffe. Så det är det jag ska börja göra nu. Sen så måste jag gå till gymmet. Vi har också tänkt faktiskt att jag och min pojkvän tänkte igår kväll att dra till stan och ta en fika tillsammans, för det var ett tag sedan. Sen vet jag inte, sen får vi se vad som kommer att ske. Hörni, jag kom på nu så att jag glömde visa för er mina nya naglar som jag fixade igår på min favoritnagelsalong. Och jag var faktiskt ute efter ett lite mer naturligt utseende. Så det var det jag fick och jag är så himla nöjd. De ser så fina och fräscha ut. Så jag är på väg mot gymmet nu. Det är så kallt ute och jätteäckligt väder. Så jag vill inte prata så jättelänge här ute egentligen. Förresten, kolla vilken cool bakgrund jag har här. Så himla snyggt målat. Därför nu måste jag gå fort där, för att jag har jättelite batteri på min mobil. Och jag måste lyssna på musik när jag tränar. Så jag måste skynda mig. Vi hörs senare. Nu är jag äntligen framme på gymmet. Och jag märkte precis att de flesta skåp är helt lediga. Vilket betyder att det är jättelite folk på gymmet. Och jag älskar såna dagar. Jag har precis tagit på mig gymskor. Jag måste bara in med väskan i skåpet och just det här kortet måste också hänga på tröjan. Den ska ju vara här. Så. Okej, så nu är vi klara för gymmet. Vi kör. Säga att jag kör ben idag och det är den svåraste delen. Jag är helt slut. Alltså, den här delen av gymmet som jag sitter på just nu, det är det mysigaste. Här är man vanligtvis för att stretcha sånt där, men jag är här just nu för att bara vila. Jag har bara en maskin kvar och sen är jag klar med gymmet. Vilken trevlig överraskning det blev, för mina bröder kom också till gymmet. De håller på att värma upp just nu. Där är min bror Aaron. Och där är Kevin. Ursäkta mig, jag orkar inte hålla i kameran och därför har jag ställt det på glaset där uppe. Så jag har lagt på ett vanligt glas här på diskbänken för att jag har ingen så liten stativ, utan jag har en jättestor stativ och den får inte plats här, så. I alla fall det jag ville berätta egentligen var att när jag var färdig med gymmet så gick jag förbi Hemköp. Och tanken var att köpa en hårfärg. Jag köpte den här från Mod. En blekning och jag ska inte färga hela håret eller göra så här slingar. Jag är jättenöjd med hur håret ser ut nu. Däremot så ska jag färga ut växeln här i luggen. Alltså jag har ju en slinga här och en slinga på andra sidan. Och kan ni se hur mycket det har växt ut? Bara någon månad. Det är inte snyggt, så det är det jag har tänkt att fixa ikväll. Innan jag ska tvätta håret, för imorgon jobbar jag jättelångt pass. Jag jobbar imorgon 8-21:30. Jag får ångest så fort jag tänker på det. Jag hinner inte färga håret imorgon, därför tänkte jag göra det idag istället. Jag tror att jag gör det på en gång, för klockan är redan 9 någonting. Håll mig tummarna. Alltså egentligen så tycker jag inte om att göra kaffe så här sent på kvällen, för att jag är lite rädd att störa grannarna här uppe. För det låter så hemskt som ni kanske hörde i min förra blogg, om ni tittade på den. Nu vet jag inte. Vi kör. Jag hoppas bara att den här inte förstör min sömn idag. Tack så mycket. Kvällens sista måltid. Vi var precis på Hemköp och köpte några munkar bland annat. Jag vill också tacka er så jättemycket att ni tittade på den här vloggen och vi ses i min nästa. Hej då!